Alltid upp började en tisdag efter skolan. Jag såg och väntade på skolgården på min bästa vän Benke. Jag visste inte då att det här skulle bli den märkvärdigaste dagen i mitt liv. Vi får skynda oss. Okej, jag är färdig. Kom. Du ska få se. Den är inte lik någon av de tidigare drakarna vi har gjort. Säger du det? Benke och jag skulle prova hans nya drake som han och hans pappa hade gjort. Men först gick vi in i hörnbutiken för att köpa kex åt tant Edla. 27 kronor. Tack, tack. Hej. Hej på er. Här har du, Bosse. Tack, fru Lundin. Tack själv. Hej. Hej. Jag bor hos tant Edla och farbror Sixten. För min mamma dog när jag föddes. Och ingen brydde sig om att hitta min pappa och tala om att jag fanns. Jag väntar här. Jag är snart tillbaks. Smäll inte i dörren. Och ta av dig stövlarna och tvätta händerna. Jag vill inte ha nedsmutsat överallt. Tant Edla ville egentligen ha en liten flicka. Men det fanns inga flickor på barnhemmet. Så hon fick ta mig istället. Köpte du kexen? Lägg dem i brödburken. Stäng kylskåpsdörren. Och diska glaset. Ordentligt. Bosse. Bosse. Varför svarar du inte? Jag har redan diskat glaset. Benke väntar på mig där nere. Får jag gå nu? Snälla. De här är salta. Jag sa ju särskilt att du inte skulle ta salta. Men du hör ju inte på. Vad man än säger så bryr du dig inte om det. Du vet mycket väl att farbror Sixten inte tål salt för sitt hjärta. Det är så här du tackar för att du får bo hos oss. Bosse, ta den. Spring. Ta det försiktigt. Kom med här, Benke. Nu är det min tur. Det är fint. Ta in linan. Lite till. Det är bra. Ibland önskar jag att Benkes pappa också var min pappa. Jag tänker mycket på min egen pappa. Vem han är och var han finns. Och varför jag inte kan få bo hos honom istället för hos tant Edla och farbror Sixten. Halv sju. Och tant Edla sa att jag skulle vara hemma till middagen klockan sex. Jag kommer för sent. Hit med pucken. Åh nej. Ge dig iväg. Ge dig iväg. Hörru du, vad gör du där? Ge dig iväg bara. Ge dig iväg. När fick vi tag på här då? Ta nu! Nej, låt bli! Få inte tillbaksten! Du får inte förstöra det! Hur stämmer det, Tora?
Vet du att klockan är 20:07? Hur ofta måste jag säga till dig att torka av skorna ordentligt? Det tog timmar att torka golven. Och häng inte din våta jacka ovanpå farbrors rock. Du är sen. Förlåt mig. Vad är det här? Det var inte mitt fel. In i badrummet. Titta här. Alldeles förstörd. Aj! Vänta bara tills farbror Sixten kommer hem. Nu går du in på ditt rum. Ja, tante Edla. Jag vill inte se eller höra av dig mer ikväll. Han ställer bara till med bekymmer. Vi skulle aldrig ha tagit hit honom. Nu sitter vi här med honom. Eller hur, Sixten? Mm. Sixten. Ja. Och han har nog dåliga anlag. Man kan ju räkna ut vilken slusk hans pappa var. Han kommer säkert att gå samma väg. Sånt där är ärftligt. Hjälper inte med en god uppfostran. Han slutar nog som en slusk. Precis som far sig. Det är bara tror om. Det är fel. Jag ska hitta min far. Ta hit honom. Så får ni se hur bra han är. Vänta bara. Jag hittar honom. Så får ni se. Hej, Bosse. Hej. Hejsan. Vänta ett tag, Bosse. Jag visste att du skulle komma. Vill du ha ett äpple? Ja, visst. Kom in. Tant Lundin var alltid snäll mot mig. Gav mig godis och frukt och sånt. Jag har ofta undrat vem hon egentligen var. För det var i hennes butik alltihop började. Tar du med det här åt mig? Ja då. Du ska lägga på där borta i lådan intill. Ja. Farväl, Bo Wilhelm Olsson. Till konungen av landet i fjärran. Den som du under så lång tid har sökt är redan på väg
Han reser på dagen, han reser på natten. Och han bär i sin hand ett tecken. Ett äpple av guld. Det landet är långt bort. Tänk om han var där. Känns mycket bättre. Vem är du? Jag är anden från landet i fjärran. Landet i fjärran? Kommer du därifrån? Ja, visst. Och ska du tillbaks dit? Jo då. Och ande, dit vill jag komma. Kan du kanske försöka ta mig med? Jag är ledsen, pojk. Jag kan inte. Det kan du väl. Jag vet att du kan. Snälla. Be om vad som helst, men inte det. Det ligger utanför min makt. Ett äpple av guld? Säg mig, pojke. Vad är ditt namn? Bosse. Bo Wilhelm Olsson. Bo Wilhelm Olsson, och du bär i din hand tecknet, ett äpple av guld. Du är den som jag kom för att hämta. Du är den som kungen av landet i fjärran har letat efter i så många år. Ta tag hårt i mitt skägg. Håll dig fast ordentligt. Jag är min fader.
Vi har kommit till landet i fjärran. Det där är gröna hängars ö. Mannen där nere är... Nej! Säg inte mer! Det är nog den jag tror. Det är min far, va? Ja, din far. Kungen av landet i fjärran. Mio. Min Mio. Mio? Men mitt namn är Bosse. Mio, min son. Jag har sökt dig i 9 långa år. Saknat min son. Jag låg vaken om nätterna och tänkte... Mio. Min Mio. Så du ser, jag vet allt vad du heter. Som jag trodde var inte Bosse mitt rätta namn. Jag visste det. Det andra också. Med tant Edla och farbror Sixten. Ja, allt har ordnat upp sig bra. Och nu så ska du bo med mig i mitt slott på Gröna Ängars ö. I landet i fjärran. Min fader konungen tog mig i handen. Och det kändes så fint att hålla honom i hand. Det är härligt. Åh, jag är så glad att jag är här. Och att han far. Ja, det är bra. Är han inte fin? Jo. Det här är din häst. Och han heter Miramis. Min häst? Ja, visst. Vill du rida? Kom då. Böj knät. Jag kan inte rida alls. Jag vet inte om jag törs. Jo, du kan göra precis allt så länge du har mod i ditt hjärta att göra det. Försök. Kom då. Miramis är jättefin. Om bara Bänke kunde vara här. Bänke? Ja, han är min bästa vän. Välkommen till Gröna Ängarsö. Bänke! Jag heter Jumjum. Jumjum? Hej, jag är Bosse. Bosse? Nej, det är klart. Mitt namn är Mio. Ja, jag vet. Kungen har sänt bud över hela landet att Mio skulle komma hem. Jumjums far sköter om mina rosor. Han är trädgårdsmästare. Lyckliga du. Miramis är den finaste hästen i hela landet. Vill du också rida på honom? Oh ja. Thank you.
finaste och bästa hästen i hela vida världen. Du har fått honom? Ja, han heter Miramis. Jag är Mio. Jag vet, jag är Jiri. Och jag har två bröder och två systrar. Är det dags snart? Nej, inte än. Dags för vad då? Vi ska få se. Vad djupt den är. Var är hinken? Det är inte den sortens brunn, utan en viskande brunn. En vad då? En viskande brunn. Så kallas den. Välkommen, prins Mio. Du känner igen mig. Det är klart. Alla vet vem du är, Mio. Jag har börjat fatta det. Men jag vet ju inte än vilka ni är. Vad är ditt namn? Nonno. Och fåren är mina. Och den där musiken. Vill du lära mig spela? Ja, visst. Här. Det var mina båda bröders. Någon inte använda flöjterna mer. Sätt bara flöjten till munnen så hör du vinden sjunger i träden. Nonno lärde oss hur vi skulle spela melodin. I tusentals år, sa Nonno, hade herdarna på Gröna Ängarsö spelat den. Här får ni. Tack. Vad är det godaste bröd jag har ätit? Vi kallar det brödet som stillar all hunger. Ta det, ni behöver det. Tack. Vad händer nu? Ska jag väl se. Titta ner i brunnen och var alldeles tyst. Det var en gång för länge sedan en grym och ondskefull riddare som bodde i den svartaste och dystraste av borgar. Hans ondska var så stor att han hade rövat bort alla barnen från det fridfulla land där de bodde. Alla hans vakter och spejare hade hjärtan av det hårdaste sten. I tusentals år levde människorna i skräck för den onde riddarens terror. Det barn som vägrade att tjäna honom förvandlade han till fåglar, dömda att kretsa över den döda sjön, intill den dag då allt som fanns kvar av hans fruktansvärda borg skulle vara en hög av sten. Men en dag red en konungasson ut i månskenet. Tillsammans med en enda vän red han genom dunkla skogen på sin vackra vita häst. Säg far, är det långt till dunkla skogen? Varför frågar du?
Jag vill gärna rida dit ikväll. Så snart? Snälla far, jag vill det. Så snart. Du vill kanske inte att jag gör det. Är du orolig för mig om jag rider till dunkla skogen om natten? Nej. Varför skulle jag det? En skog som sover lugnt i månskenet. Det är ingen fara. Vill du kanske att jag stannar här hos dig istället? Nej, Mio. Den dunkla skogen väntar dig. Du kan rida så långt som Miramis bär dig. Men du ska veta en sak. Lite längre bort är landet utanför. Som ligger bakom dunkla skogen. Bor någon där? Kato, riddaren. Allt jag har, Mio. Men mitt hjärta blir tungt vid tanken på Kato. Om det är så när du tänker på honom, så tänk inte på honom. Du har rätt. Jag ska inte. Och du är inte ledsen? Nej då. Lova det. Jag lovar. Det är dags, Mio. Gå. Gå. Tack för det, far. Jag kommer snart tillbaks. Det lovar jag. Ljung-ljung, vet du vad jag ska göra ikväll? När månen går upp ska jag rida bort genom dunkla skogen. Äntligen. Ja. Kommer du med också? Ja, visst, det är klart. Titta här vad jag har. De här håller oss varma. Vi har lite bröd som stillar hungern. Till en fars rike och landet på andra sidan också. Är de där vakterna min fars? Ja. Varje kväll drar de upp bron så att ingen kan komma till Gröna Ängarsö. Så vi kan sova lugnt om natten. Varför? Vem bor på andra sidan? Kato. Riddaren från landet utanför. Kato. Över till andra sidan. Kom då! Stoppa dem! Stoppa dem! Hallå där! Stanna! Oh,
vet inte så mycket, Mio. Vad är det där för ett hus? Där är någon. Vi frågar. Kom. Vänta här, Miramis. Mio, Jum, Jum. Vad ni har dröjt. Kom in. Var inte rädda. Kom in. Jag har väntat i åratal på prinsen och hans trogna vän. Varför sitter du på natten och väver? Jag väver tyg av drömmar och det måste göras om natten. Vill man ha sagoväv, en väv av drömmar, då väver man om natten. Får jag ta din mantel, Mio? Den är sönderriven. Och varför sjunger fågeln så där? Varför? Det är sorgfågel som sjunger för mitt barn. Min dotter. Som tog sig från mig. Vem tog henne från dig? Nej! Jag vet det. Jag vet redan. Snälla! Du får inte säga hans hemska namn. Nej. Då slocknar månskenet. Det var Kato. Varje gång jag hörde det hemska namnet blev jag rädd. Jag visste inte varför. Var det något man förväntade sig av mig? Men när jag så hörde sorgfågelsång och plötsligt förstod vad han sjöng om, då hände det någonting märkvärdigt inom mig. Jum, Jum. Jag måste till landet utanför. Ja, jag vet. Vet du? Jag visste inte själv förrän alldeles nyss. Jag vet att hela tiden att du ska dit, Mio. Det vet alla. Alla? Visst. Sorgfågel vet. Och Nonno vet. Hans flöjt sjunger om det. Och Giro och alla hans bröder och systrar. Och Viskande brunnen vet också. Alla vet om det. Och min far då? Kungen? Han har alltid vetat. Och han vill att jag ska gå. Ja. Varför just jag, Jum Jum? Jag är rädd. Bara ett gossebarn av kungligt blod kan bli segrare riddare. Bara en kungason. Adjö, Jum Jum. Jag följer med dig. Nej. Du kan inte följa med mig dit jag går. Jag följer med dig. Det har sagt, ett gossebarn har kungligt blod ridande på en vit häst och med en enda vän. Det har ju redan varit bestämt i tusentals år. Kan inte ändras. Du är min bästa vän, Jum Jum. Mio, din mantel.
Mitt allra finaste tyg. Jag ger det till den som ska rädda min dotter. Millimani. Tack. Är vi färdiga? Ja, visst. Så gav vi oss iväg mot landet utanför för att kämpa mot den onde riddaren Kato och rädda Millimani, väverskans dotter, Nonnos båda bröder, Giris lilla syster och alla de andra barnen Kato hade tagit till fånga. Vi är framme. Det här landet utanför. Kom då. Katos borg där. Svärd. Ja. Hjälp! Vad är det? Jag är så hungrig. Det kan vara en fälla. Men om det inte är det. Vem den är. Måste vi dit och hjälpa honom? Vänta här, Miramis. Var inte rädd. Vi kommer snart. Slå mig inte! Jag tänker inte slå dig. Vi hörde dina rop. Vi hörde hur hungrig du var. Vi har lite bröd. Ta det. Var inte rädd. Här. Det? Bröd. Bröd som stillar all hunger. Varför kom ni hit? För att kämpa mot Rida Kato. Vänd tillbaka, hörni! Vänd om innan det är för sent! Nej, det gör jag inte. Det var ju för att strida mot Kato som jag kom hit. Shh. Tala inte så där högt om det. Hans spejare kan höra dig. De kan vara där ute. Eller här inne. Eller där bakom, eller var som helst. Spejar överallt. Du menar
Katos spejare. Shh, säg inget. Vill du mista livet? Vad ni än gör, lita inte på någon alls. Hör ni det? Gå inte in i några främmande hus. Man kanske tror att man är bland vänner. Det är fel. Du blir förrådd. De lämnar ut dig till honom. Lita inte på någon alls. Förstår ni? Inte ens på mig. Hur vet ni att jag inte skickar spejarna efter er? Vad säger du? Jag vet inte. Men jag tror inte att du gör det. Kanske inte. Än finns det några människor kvar i landet som inte förråder dig. Och än finns det några som kan smida vapen. Du har rätt. Behöver vapen. Men jag måste ha ett svärd. Kom därifrån. Kom den hit. Kom den till. Du sa att det fortfarande finns folk som kan smida vapen. Gå till svärdsmidaren och säg honom att jag, Eno, har sänt dig. Men var ska vi söka efter honom? Jo, i den djupaste hålan, i det svartaste berget. Gå genom döda skogen. Gå nu! Svärdsmidaren. Du behöver ett svärd. Ja, men först måste vi genom döda skogen. Stackars Miramis. Hur skulle vi komma till svärdsmidaren utan honom? Jag ville vända om. Men jag var ju en kungasson. Jag måste fortsätta. För Miramis skull. Och för alla barnen. Döda skogen. Ja.
Jag undrar om vi någonsin kommer ut igen. Det är så tyst och kusligt. Tyst. Jag hörde någonting. Jag med. Jag tror de är där. Nej, jag tror de kom därifrån. Titta där, mellan träden. Katos bejare. Jag tror inte de har sett oss. Var kan vi gömma oss? Ingenstans! Och Jum-Jum, nu är det slut med oss! Trädet rädda oss. Jag undrar varför. Kanske du hatar Kato. Det måste ha varit hans ondska som dödade alla träden i skogen. Jag tror inte ett träd någonsin kan förlåta en sån sak. Vi måste hitta svärdsmidaren. Titta där! Det är svartaste berget. Det måste vara det. Kom då. Nu har vi hittat berget, Jum-Jum. Men hur ska vi ta oss in? Kom här! Kom igen nu! Det försvinner!
Vad tror du om vägen? Jag vet inte, men vi får det. Vi måste få tag i dem! Oj, här är det nyss. Mio, nu är vi inne i svartaste berget. Men kommer vi någonsin att hitta ut igen? Den djupaste hålan. I svartaste berget. Det var så Eno sa. Det är där svärdsmidaren bor. Ljum, jag trodde du hade kommit bort. Ja, men nu när vi hittat varann, åt vilket håll går vi? Inte vet jag, men det gör ingenting, så länge vi går tillsammans. Klara ögon. Och vad du spelar vackert här inne i min grotta. Jag kommer för att be om ett svärd. En har sänt mig. Varför vill du ha ett svärd? Jag ska kämpa mot en onde Kato. Död! Åt en onde Kato! Död! Åt riddaren! De där svärden. De är det bästa och skarpaste i hela världen.
gjorda med mina händer. Takato gör jag alla Katos svärd. Men varför skrek du död åt Kato? Du förstår. Ingen hatar Kato mer än jag gör. Varför är du fastkedjad? Varför smälter du inte kedjan och går din väg sen? Jag kan inte! För att Kato själv smidde kedjan. Och hans kedjor biter ingen eld och ingen slägga kan krossa den. Det är inte lätt att bryta sönder hatkedjor. Hatkedjor? Varför det? Jag smider alla Katos svärd. Jag smider svärden som dödar de oskyldiga och de goda. Kato behöver mig. Han behöver mina svärd. Därför håller han mig fast kedja vid berget dag och natt. Men det är en sak han inte vet om. Han vet inte om det här. I 1000 år har jag smitt på ett svärd som kan skära genom hårdaste sten. Och äntligen i natt blev det färdigt. Inte förrän i natt. Det här smiddes inte för att döda goda och oskyldiga. Det här gjordes speciellt bara för att döda Kato. Men varför måste du skära genom sten? För att Kato har ett hjärta av sten. Har han? Ja. Och en järnklo. Han har ingen vänsterhand. Han har en järnklo istället. Och med den river han ut hjärtat på dem han får tag i. Och sätter in ett stenhjärta. Likadant som han har. Får jag svärdet? Titta här, det är en väg ut ur berget. Den är väl för trång? För trång för mig, men inte för er. Följ bäcken hela vägen. Den leder fram till Döda sjön. Där finns en flotte som kan ta över vattnet till Katos borg. Lycka till, lycka till. Snart, snart är det tid för din sista strid, Kato! Pass på, prins Mio! Se upp för järnklon! Så fort du ser den hugg till med svärdet, annars kan det vara för sent, prins Mio!
Vi får klättra upp. Kom då. En bit till. Vad är den där fakta? Fakterna. Här är den. Det är någon där nere. Jag kan inte se någon. Lys med faktan längre ner. Längre ner. Jag sa ju att det inte var någon där. Jag hörde någonting. Stackars fågel. Skaffa en ny fackla. Kanske de är på andra sidan. Vi går dit. Mio. Aya, aya, aya.
Det här är det farligaste svärd jag någonsin har sett i min borg. Det kan inte döda de goda oskyldiga. Vad ska jag göra med det? Jag kastar det i döda sjön. För det här är det farligaste jag har haft i min hand. Vad gör jag med mina fiender? Vad ska jag göra med dem som har kommit så långt ifrån för att döda mig? Ska jag ge dem fågeldräkt? Förvandla armarna till vingar och låta dem flyga omkring över döda sjön i tusentals år? Och skrika! Ska jag riva ut deras hjärtan och ge dem hjärtan av sten? Och tvinga dem passa upp? Jag kan sätta dem i tornet och låta dem dö av hunger. Ja visst. Jag låser in dem i tornet. I min borg tar det bara en natt att dö av hunger. Det är så lång natten är och så hemsk hungern. Och när natten är slut är det inte mer kvar av prins Mio och hans trogna vän än två små högar av vita ben. Ta dem. Sätt 7x7 vakter i korridorerna mellan tornet och mitt rum. När natten är över går jag till tornet och tittar på de små vita benhögarna. Farväl, prins Mio. Farväl. När natten är över är allt som är kvar av oss bara en benhög. Jag ville tillbaka till Gröna Ängars sjö, till min far. Men nu skulle jag aldrig få se honom mer. Eller Miramis. Jag är trött. Jag är hungrig.
Jag har aldrig varit så hungrig någon gång. Jag är hungrig också. Om vi bara hade lite av brödet som stillar all hunger. Som väverskan sätter i. När jag vänder insidan utåt blir jag osynlig. Titta! Om vi kunde få upp dörren så kan du smita förbi vakterna i din osynliga mantel och på så sätt komma iväg. Ja, men du då, Ljung-Ljung? Jag stannar här. Det finns bara en mantel. Ja, och bara en vän. Om vi ska dö, ska vi dö tillsammans. Besegra Kato. Men låsa på dörren då. Hur ska jag komma förbi 7x7 vakter i korridorerna på väg till Katos rum? Mitt svärd slår sönder låsen. Och manteln gömmer mig för vakterna. Om jag inte kommer tillbaka, är du den sista jag tänker på, Ljung-Ljung. Och min far. Lycka till, Mio. Hej. Det knarrar till. Ja, vad var det? Mm-hmm.
om, Kato, för nu kommer din sista strid. Du har besegrat mig, prins Mio. Slå till. Gör slut på mig med ett hugg. Jag vet att länge att den här stunden skulle komma. Men kom ihåg, prins Mio. Även om du dödar mig så kan vi inte ondskan förintas. En annan Kato kommer, och en till, och en till. Och vad kan du göra åt det? Ingenting. Låt mig leva. Ta din trogna vän och far härifrån. På din vita häst, far hem. Till din far. Han väntar på dig. Rid hem. Innan det är för sent. Åh nej. Jag kom hit för att döda dig och det ska jag. Och även om du dödar mig kommer en annan prins. Och en till. Och en till. Då måste du dö. Sist är jag fri från mitt hjärta av sten. Jag skavt och smärtat mig så länge.
Förtrollningen var bruten. De var där allihop. Och de var inte fåglar längre. De var fria. Väverskans lilla dotter. Nonnos båda bröder. Iris lilla syster. Och alla de andra barnen Kata hade tagit. Vad var det jag sa? Det är tid för Katas sista strid. Det sa jag och jag hade rätt. Inte sant, prins Mio? Titta, titta! Nu växer det. Det växer i döda skogen. Där har jag hittat det. Det var bra att du lyckades. Min Mio. Det är nu rätt länge som jag har varit här i landet i fjärran. Och jag undrar vad tant Edla och farbror Sixten sa när jag inte kom hem. De brydde sig så lite om mig. Kanske de inte ens märkte att jag försvann. Tant Edla kanske tror att jag sitter där i parken på bänken. Men hon tror fel. Det sitter ingen bosse på bänken, för jag är här, i landet i fjärran, hos min far, som jag tycker så mycket om, och som tycker så mycket om mig. Ja, så är det. Bo Wilhelm Olsson är i landet i fjärran, och han har det så bra hos sin fader. Sin fader konungen. Thank you.
och jag ser min fågel svinga sig mot skyn och sina breda vingar flyger det rakt mot himlen flyger mot den svarta landet utanför. Hjärta darrar, men min faders röst jag har.